Då ska vi dela upp oss. Ja, kan dela här. Ni följer med. Niks anvisning där. Så går ni hitåt. Ni trycker ihop er lite. Kolla hit fram. Då kommer vi fram nummer 50, Jenny Eriksson. Nummer 51, Nike Nylander. Nummer 52, Moa Myntzing. 54, Sara Nilsson. Och 58, Jenny Eriksson. Ja, kom igen nu! Svann inte till höger, tack! Kvart, svann inte till höger, tack! Visa ryggen! Fläck bort allt hår! Försöker ni stå still på linjen så blir det lättare för att döma. Kvartsvändning till höger, tack. Bra, Jennifer! Bra! Jennifer, kom igen! Vid upp, Jennifer! Håll den där just nu! Bra, Jennifer! Kvartsvändning till höger, tack. Vi visar framsidan. Tack för er tjejer! Upp nummer 59, Josefin Sidor. Nummer 60, Lovisa Vasilio. Nummer 61, Sam Bosan. Nummer 63, Emma Rutung. Och 64, Helena Södergren. Vi börjar med en frontposering där också, tack. Snyggt, Emma! Kvartsvändning till höger, tack! Mage! Ja, ja, kom igen! Jättebra! Kom igen, Inga! Håll! Riktigt fast! Håll, Lisa! Kvartsvändning till höger, visa ryggen. Kvartsvändning till höger. Snyggt, Lisa! Kvartsvändning till höger, tack. Visa fronten. Tack för det, du där. Kan ni återgå till de positioner ni står på? Vi har nummer 65, Anna Lindqvist, 74, Marika Enfalk, 75, Marika Tidesson och 80, Lynn Engström och 82, Maria Ekblom. Vi börjar med en frontposering. Kom igen nu! Kom igen nu! Håll där! Bra, Marika! Håll! Kom igen, Maria! Håll bara! Skitbra! Tack för det. Vi tar en kvartsvändning till höger. Där var du! Kom igen, håll magen! Hit! Bra, Jenny! Lycka magen! Magen! Här! Håll där! Kvartsvändning till höger. Vi visar ryggen mot domarna. Där är jag! Håll där! Lycka! Lycka! Kvartsvändning till höger. Kvartsvändning till höger, tack. Snygg, Maria! Där, Maria, hopp på sen! Bra, Maria! Tack för det, ni kan komma tillbaka.
vi väntar på nu är att de ska få fram den första särbedömningen. Var vi fem tjejer kommer kallas upp. Där hade vi nog lite hejaklack. Har vi några fler hejaklacker här? Väntar in den första slippen, som det heter. Inte slips, men slip. Och där får vi veta vilka fem som domarna vill titta på allra, allra först av dessa 15 tjejer. Och 15 ska bli 6 stycken som går vidare till final. Och en liten stund. Och det är minus 168 centimeter. Lustigt och bara 2015. Jävla bra just där! Då vill vi se nummer 51. Nike Nylander. Vi vill se nummer 54. Sara Nilsson. Nummer 59. Josefin Sidon. 61. Sam Tomsa. Och nummer 63. Emma Rutopp. Vi börjar med en frontposering där, tack. Kvartsvänning till höger, tack. Kvartsvänning till höger, det visar ryggen. Fem, ja, nästa. Jättebra, Emma! Slut! Kvartsvänning till höger, tack. Kvartsvänning till höger, tack. Tack för det. Vi kan återgå till era positioner som ni hade. I min ordning. Axlar! Kom igen, Marika! Har vi alldeles strax så får vi en andra call-out. Second call-out. Särbedömning. Det är många års träning som sammantaget står här på scenen. Många års träning och säkerligen många års letande också man slår upp det. Det tycker jag att vi kör en applåd så de får känna sig lite rättiga. Det är ju säkerligen många som har letat upp mot ett halvår för att vara med här. Det är ju det här man har, här är liksom målet, ställa sig här på den här scenen och visa upp sig. Men då får man inte glömma den långa, långa tid som förberedelse som det krävs för de flesta. Så det är lite häftigt faktiskt. Och vi får ta del av det. Är det någon ni vill heja lite extra på? Är det dags för?
se en lapp i omloppet. Den sa jag. Då vill vi se nummer 50, Jenny Eriksson. Nummer 60, Lovisa Vasilio. Nummer 65, Anna Lindqvist. Nummer 74, Marika Arnfeldt. Nummer 82, Maria Eklund. Kämpa, Sara! Spänn till höger! Bra! In med magen! In magen! Snyggt, Marika! Bra, Maria! Bra, Maria! Spänn till höger, vi visar ryggen. Gå här nu, där kan du! Luta lite bakom! Bra, Marika! Kvartsvändning till höger, tack. Kom igen, Marika! Snyggt! Vågen! Vågen! Kvartsvändning till höger, tack. Jennifer Eriksson, 64, Helena Södergren, 75, Annette Ridestol och nummer 80, Lynn Engström. Frontposering, tack. Kvartsvändning till höger. Vi tar mitt med ljus på det, ja! Kvartsvändning till höger. Ryggen mot tommarna och på mitt. Kvartsvändning till höger. Kvartsvändning till höger, tack. Hej, Jutta! Tack för det, tjejer. Ni kan gå tillbaka till era respektive platser. Så, då kan vi ta fram er alla på en och samma line som vi började. Så mot mitten där, så följer du på mot mitten. Ställer ner frontposition, tack. Sista chansen här nu, visa upp sig för domarna. Man ska inte klara det inte. Absolut sista chansen. Skriv fram vad ni är på. Vi har inte allting nu. Sista sekunderna på scenen. Kring till allt ni har nu, tjejer. Sista chansen vi får. Om ni ska med i finalen eller ej. Kom igen, Marika! Några sekunder till får ni tydligen. Det är bara att fortsätta stråla, tjejer. Och publiken hjälp till. Allt slit kanske kan leda till en finalplats. Vi får se. Jajamän, ni orkar tjejer. Några sekunder till. Det är bara att trycka till allt ni har. Yeah.
noteringar från domarna. Landa satt 15 brudar, Linus under 68 cm. Ungefär lika långa som mig, fast jag har lågskor idag. Fuska lite. Sista ni gör nu, brudar, i förbereddningen. Finns fortfarande liten tid till att fortsätta stråla om ni bedömt. Var det fitness så tittar man ju från topp till tå. Även om man ser fräsch ut. Har en symmetrisk och välutvecklad muskulär utveckling. Lagom hårdhet. Vi ser lagom 5%. Och det är väldigt fint yttre. Och presenterat i ett trevligt, fint paket. Det kan vara bra att köra lite klackträning också. Man kan gå i sina höga skor. Vilket jag tycker att alla här har lyckats förhållande med. Vi har inte haft några fallolyckor heller, så det är ju fantastiskt. Nu är det rörelse om sekunder här.